äijät niin niitä voi vie. No. Cabe telefon. De nota con estudio. Ja, just det. Precis. Vart? Aha. Filma. Fortare, fortare! Han kör så att de får riktiga vågor. Ja. Han kör innan den går upp på planer. Alltså min polare hade just alltså någon, ja, alltså förut någon har liksom kört sån där och sen fick vågorna från de där finlandsbåten liksom. Brukar i alla fall vara djupare. Det är värre sådana här ändå, fast lite större ändå, som kör en viss fart där den plogar, som man säger. Jaha. Där brukar vi bada. Ja, det är... Ja, som är högt. Ja. Men du, brukar du komma eller? Nej, det var en gång eller? Jag hade kommit ett par gånger. Ja. Men jag har inte badat där, alltså. Jag hade bara kollat, nej. Det var det. Peace!